vad svårgrädden var för röret. Ja, det var blivit torsfrö i alla fall. Ja. Vardagsrummet såg ut. Jag vet inte vad. Hur gick det att få ut? Servering. Ja. Grädde och gubbar. Vi gör oss här, Lena. Ja. Om du slänger ner det där så har jag en plan på hur vi ska kunna få rent det här. Och så om du orkar ta baljan dit bort någonstans. Aha. Och så håller du upp liksom baljan lite grann så det är snyggt. Erik, drar du igång pumpen? Jajamän. Perfekt. Nej. Är du med? Klart. Det var väldigt nödvändigt jag just sprang iväg och duschade. Jag hade ju lika gärna kunnat... Okej, Lena, tar du en och en och så håller du upp dem. Erik, på med kranen. Jajamän. Por favor. Jag är inte så säker på det här. Nej, Olof, det är ingen fara. Nu kommer det bli rent, vet du. Ja. Är du med? Ja. Åh, jävlar, vilket tryck det var. Och så en till. Tar vi en till på en gång. Åh, jävlar, vad det är. Oj då. Har vi något mer? En till. Lena, kom igen. Vilket jävla tryck. Nej! Passa det! Kan ni ge mig en handduk? Kan jag få en stor handduk till mig själv och en liten till Lena? Snorunge.